Hej FB! Idag är det tisdag den 2 mars och vädret är fint ute. Vi kommer att jobba med textboken och vi ska jobba med sidan 46 och sidan 47. Så slå upp sidan 46 tillsammans med mig och så ska vi läsa en vecka i årskurs 1. I skolan studerar barnen olika ämnen. Här är ett schema för årskurs 1. Du ser hur många lektioner de har. Grått betyder rast. Då tittar vi på schemat. Måndag 8.15 börjar skolan och från 8.15 till klockan 9 så är det svenska på schemat. Från 9 till kvart i 10 är det matematik. Sen den här gråa rutan, det betyder rast. 9.45 till 9.55 ungefär, så det är bara 5 minuters rast där. Det var en liten rast. Och 5 i 10 till klockan 10.45 så är det musik. Och på musiken så sjunger man. Och man sjunger, man kan dansa, man kan lyssna på musik, man kan spela instrument. 10.45 till 11.30 så är det lunch. Då äter man. Man kan äta olika mat i matsalen. 11.30 till 12.15 så är det rast. Det är rast 45 minuter. 12.15 till 13.15 så är det idrott och hälsa på schemat. Då går man till idrottshallen och kanske har bollsporter, man spelar fotboll, tennis, innebandy eller så kan man gå i skogen och springa, man kan träna friidrott, hoppa längdhopp, man kan kasta boll, man kan kasta spjut, man kan hoppa höjdhopp eller stavhopp. Så går man till tisdag och titta på schemat tisdag. Och då börjar skolan 8.15, då är det svenska. Och i svenska så kan man då tala, läsa och du ska kunna förstå det du har läst. Det kallas läsförståelse, höra och lyssna. Och sen klockan 9 så börjar matematiken och den slutar klockan 10. Så 1 timme 60 minuter är det matematik. Och i matematik så kan man ha plus, minus, gånger och delat. Det är de fyra räknesätten. Plus, minus, gånger och delat. Sedan så är det SO klockan 10 till klockan 10.45. I SO så heter det samhällsorienterade ämnen. Och då kan man prata om samhället. Man kan prata historia, hur det har sett ut. Man kan prata om religion. Och man kan prata om geografi. Det handlar om kartan. Sen 10.45 till 11.30 så är det lunch. Efter lunchen så är det rast. Och klockan 12.15 till 13.15 på tisdagen så har barnen svenska. Onsdag, den dagen som är imorgon, då är det 8.15 till 9 så är det svenska. Sen är det från 9 till klockan kvart, nästan 5 i 10 blir det, så är det matematik. Sen så börjar NO, naturorienterade ämnen och det är från 10 till 10.45. Naturorienterade ämnen, det innebär att man har biologi,
Det handlar läran om naturen och arterna. Sen har man fysik och kemi. Sen 10.45 till 11.30 så är det lunch. Sen är det rast från 11.30 till 12.15. Och sedan så har vi matematik 12.15 till 13.15. På torsdagen så är det svenska som vanligt på morgonen. Sen är det samhällsorienterade ämnen, SO, engelska. På engelska då pratar man ett språk som man pratar i England som första språk och även i Australien, USA. Sen är det lunch 10.45 till 11.30 och 12.15 till 13.15 så är det NO igen på schemat. Fredag, svenska på morgonen 8.15 till 9. Sen är det SO, samhällsorienterade ämnen, rast. Sen är det engelska, lunch, en lång rast. Och det sista på fredagen så är det NO. Och då kanske man kan jobba med olika experiment i kemi. Då stannar vi där. Titta på schemat. Och sen ska vi gå över till sidan 47.